Hejsan! Vi fortsätter och pratar WordPress och den här gången ska vi prata om någonting som heter Custom Post Type. Så, en Custom Post Type är det som står på agendan för idag och vän av ordning kanske ställer sig frågan, vad är det? Tänkte jag vi skulle reda ut nu. I WordPress så finns det ju så många, vad ska vi säga, fördefinierade typer av informationsklumpar som du kan göra. Vi har exempelvis en post. En post är ju en typ av sak du kan skriva och det som är speciellt med just poster är ju att de sorteras på tid som de har skrivits. Efter det så har vi page och page är ju någonting som mer är hierarkiska, mer eller mindre statiska sidor som vi kan göra. Vi har attachment som man kan ladda upp. Vi har alla saker, all media som ni laddar upp. De kommer att landa under attachments. Och sen så har vi ju revisions. Det är ju alla backupper som vi har sparat av en post exempelvis som vi har skickat upp. Och sen så har vi ju navmenus. Det är också en typ av post som vi kan göra i WordPress. Men nu ska vi komma in på custom post type. Vad är då en custom post type? Ja, det finns ju ett antal fördefinierade poster. De såg vi också. Vad de innehåller. De innehåller en titel och de innehåller en content och så vidare. En custom post type, det är någonting som du har gjort själv. Vad en custom post type är, den typen, ja, den är ju helt enkelt custom. Det är du som har skrivit din custom post som bestämmer vad det är för någonting, vad den ska innehålla helt enkelt. Låt oss säga att du vill ha en sida med produkter. Det kanske inte funkar så bra att skriva varje produkt inom en post. Kanske vill du ha lite unika fält för färg på produkten. Du kanske vill ha pris på produkten och så vidare och så vidare. Det finns massvis med saker som du kanske vill ha som är, vad ska man säga, specifika för just en produkt. Kanske har du filmer som du vill ha en databas över. Om det är på det sättet så kanske det inte funkar med en vanlig page för att representera en film. Kanske kan det vara som så att det är andra saker eller mer saker eller ja, något specifikt, någonting som är custom helt enkelt som du vill ha i databasen lagrad. Varför man då vill använda custom post type? Ja, det förklarar sig ju nästan lite grann själv. När du ska lagra någonting som inte är så att säga standard 1A, när det är någonting som är specifikt, när det är någon grej som du vill lagra som inte är helt möjlig i vanlig post, ja, i sådana fall vill du ha en custom post. Så jag tänkte vi skulle titta lite grann på hur vi kan skapa en sån här custom post, för de är faktiskt ganska praktiska att ha. Exempelvis här så har jag skrivit lite grann och det jag har gjort är att använda add action och den ska hooka på init. Nu har vi börjat prata lite grann om hookar. Init är en av de hookarna som finns i WordPress. Det är en av de händelserna som kan tänkas inträffa. När hooken init inträffar, det vill säga när sajten drar igång, när vi laddar sidan, liksom, då vill jag att köra någonting som heter Site Register Custom Post Filmer. Det korta namnet är helt sonika namnet på den funktion som jag vill köra när hooken init inträffar. Vad händer då i den funktionen? Vi tar och kikar lite på koden för det där så kan vi få reda på vad den funktionen gör. Jag säger function site register custom post filmer. Så när init inträffar körs funktionen. Och det den gör är att den kör register post type. Jag skapar mig en post type som heter filmer. Och den innehåller en label som innehåller ett namn som innehåller värdet filmer. Och den ska vara public.
Så, det här är då sakerna jag ger som indata för att skapa mig en custom post som är filmer. Vi kommer då kika vidare på just den här så vi kan se vad vi kan göra med en sån här custom post. Jag gav ju ett litet argument till den här. Jag gav den ett name. Jag kan ge många fler argument. Singular name, add new item, edit item och så vidare. Och här har vi då en lista med olika argument som jag kan ge till den här som skapar mig custom postar. Jag kan dessutom se i med vit text här vad de olika argumenten gör. För jag kan ju ge massvis med argument till en sån här sida. Så här har vi en lista på olika argument som man kan ge. Jag tror det är allihopa till och med. Och en liten lista efteråt där. En liten förklaring till vad de här olika argumenten gör för någonting. Om vi ska ta och titta på ett lite riktigare exempel så har vi det framför oss här. Jag säger som förut, add action init. Det är alltså hooken init som jag vill hooka på när init inträffar. Det är en händelse. Så körs funktionen site register custom post filmer. Här skapar jag en drös med labels. Jag säger name är filmer. Singular name är film. Jag ska ha en add new knapp som jag får ut av WordPress. Vi kommer att klarna om en liten stund vad det här är för någonting, vad alla orden kommer ifrån. Men jag vill ha ett namn på den som ska vara i plural och sen så vill jag ha ett singular version av det där också. Och sen så vill jag ha helt enkelt labels som jag ska ge på olika textbitar som kan tänkas dyka upp. Det sista som händer här är att jag säger register post type. Och då registrerar jag en post type som är filmer och ger argumenten för just filmer. Jag har skrivit det här och lagt det i en fil i WordPress och resultatet blir så där. Under plusknappen uppe i menyn där det står new, där kunde jag ju lägga till förut, jag ska lägga till ny post eller ny media eller page eller user. Och nu har jag även fått upp en ny grej under new-saken där som är just film. Jag kan ute i vänsterlisten också se att jag har fått en ny grej under comments landade den. Och där står det filmer och där har jag alternativen att titta på filmerna som finns. Och att lägga till en ny film. Om jag klickar på antingen new film eller lägg till film så kommer jag till formuläret som vi ser till höger i bild här. Lägg till film och jag kan skriva in precis som vanligt en titel och en content på just den här filmen. Så på det där sättet så gör jag för att skapa mig en custom post. Det var inte så krångligt. Ska se om vi kan krångla till det lite grann i alla fall. Nej, jag skojar. Så det här svårt är det faktiskt att göra en custom post. Men än så länge så har vi inte gjort så hemskt mycket. Vi har gjort en custom post men bortsett från lite labels här och var så liknar den ju väldigt mycket får jag säga en vanlig post. Men jag tänkte vi skulle ta och råda bot på det där om en liten stund. Hur gör vi då för att visa upp custom post? Och det där är faktiskt inte jättekrångligt. Man kan såklart använda den vanliga loopen för det här. Men låt oss säga att om vi har lagt tid på att göra en custom post så innehåller antagligen den här custom posten något speciellt. Låt oss säga att det är till exempel, vi har gjort en custom post över filmer och där vill vi spara betyget på filmer och kanske release-året hur vi också har sparat. Vi kanske vill skriva ut det där på ett speciellt sätt och vill vi göra det så vill vi såklart ha en specifik WordPress-loop för det här. Vi vill ju antagligen inte använda den vanliga WordPress-loopen för det där.
Det vi kan göra är att skapa oss en arkivsida. Så om vi skapar filen exempelvis archive-filmer.php så har vi skapat oss en template-file. En template-file är helt enkelt en sidmall. Hur vill vi att någonting ska se ut? Hur vill vi presentera någonting? När vi skriver archivefilmer.php så har vi skapat oss en specifik mall, en template-file, och den här templaten vill vi använda till just uppvisandet av filmer. Varför har jag döpt filen till sådär? Det finns en mycket bra anledning. Archive-streck, så heter den därför att den visar upp just archive-saker. Filmer som jag gett den här råkar vara exakt samma namn som jag gav min custom post. Om vi tänker oss tillbaka en sida i livet så skapade vi en custom post, och den custom posten kallade vi för just filmer. Och eftersom jag nu gör en archive-listning och listar ut just filmer så är det just den här filen som kommer att användas för att visa upp just den där custom posten. Så på det där sättet så kan vi använda oss av custom posts för att visa upp saker och ting. Och på det sättet så kan vi då göra en template-fil som visar upp just den här custom posten. Vad vi sen gör i template-filen, hur vi behandlar WordPress-loopen, ja, det är ju en fråga till en annan dag tycker jag. Men på det sättet så kan vi då göra oss en specifik template som visar upp en specifik custom post type, och vi kan på det sättet låta den här WordPress-loopen jobba och visa upp precis de delarna som vi är intresserade av. Och det var det jag hade hoppats på att visa er också. Tack för mig!